Riksdagens uppgifter är att fatta beslut om lagar, fatta beslut om statsbudgeten, kontrollera regeringen, arbeta med EU-frågor, forma utrikespolitiken. Riksdagen tar hand om förslag från regeringen eller riksdagsledamöterna i form av en proposition eller motion. Alla förslag förbereds i så kallade utskott. För att förslaget ska gå igenom måste majoriteten av ledamöterna rösta för det. Riksdagen beslutar om statens uppgifter och inkomster i statsbudgeten. Regeringen lämnar in budgetpropositionen på hur staten ska använda sina pengar. När beslutet har gjort är det regeringen som ansvarar för statsbudgeten och genomför riksdagens beslut. Riksdagen kontrollerar på flera sätt hur regeringen och myndigheterna sköter sitt arbete. Riksdagen samarbetar med frågor angående beslut om Sveriges lagar tillsammans med EU. Riksdagen tillsammans med regeringen formar den svenska utrikespolitiken.